Katitzi! Katitzi! Oh. Katitzi! Titta! Ja! Hon kommer nog att få när fröken Larsson får tag på henne. Du är bara avundsjuk på Katitzi, Ruttan. Avundsjuk? Varför skulle jag avundsjuk på henne? För att fröken Kvist tycker om henne. Angår det dig då i så fall? Förresten heter jag inte Rutten utan Rut. Vi öppnar fönstret och vinkar åt henne att hon ska gå upp baktrappan. Ja! Nej, gör inte det! Jag skvallrar för fröken Larsson. Katitzi! Katitzi! Wow! Fader, vad... Men fröken Larsson då? Sträck! Det måste vara fröken Larsson som Katitzi har pratat så mycket om. Men Pelle, skynda dig upp din vändning. Ska ni bada? Pelle, skynda dig då. Och ät upp. Jag kan hjälpa dig då. Nej, nu går det för långt. Vad i hela friden tar du dig till? Äter du av Pelles välling? Jag har aldrig sett på maken. Nu går du ögonblickligen upp på sovsalen och stannar du där till kvällsmaten och hör sen. Jag har inte Katitzis fru. Hon vill bara hjälpa mig. Jag kan inte äta upp. Försök inte. Det är sant, fröken Larsson. Det är sant. Och sen så sa fröken Kvist att vi fick gå och bada. Gå och bada, alltså? Jaha. Ja. Ge er iväg då. Hitta inte på några flera bilsträck, du började säga. För då åker ni i säng, omedelbart. Skynda dig, Katitzi. Är du inte varm? Jag har ingen lust att bada, jag tycker det är för kallt. Du är snurrig. Det är jättehärligt att bada. Nu väntar jag inte på det längre. Kom, gula, så hoppar vi. Först till mig! Ska jag tala om en sak för er? Ni vet, jag kan inte simma. Ja. Hon kan inte simma, hörde ni? Hon kan inte simma, hon kan inte simma. Fast oss i sjukstugan? Nej, jag tror inte det.
Men vi måste nog hem och stoppa henne i säng. Katrice, hur känns det nu? Bra. Vi har aldrig badat igen. Vad är ditt fel, Ruttan? Vi skvallrar för fröken Larsson. Katrice kunde ha dött. Nej, hörni unga. Nu är det bäst att vi pratar igenom det här. Rut, kom här. Och alla ni andra. Ni måste förstå att man får aldrig... Det är såklart att jag inte gör det. Alla ska vara tysta och sova. Vet ni inte det? Jag tycker att du kan vara det själv. Vad gör du? Nej, men snälla någon. Vad ska det här betyda? Va? Vad Katitzi, hon var i kuddkrig. Katitzi. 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 Vad är det du har hittat på nu för någonting då? Va? Ingenting, fröken Larsson. Ingenting, du ska inte ljuga för mig, det ska ta långt för dig. Ruta borta, hon säger ju faktiskt Ruta att... Ruta måste att, ha dröm. Drömt, vad är det för dumhet? Jag vill inte höra några dumheter, för nu ska det vara tyst här. Och nu går jag. Och är det så att jag hör ett enda litet ord här inifrån, så får ni gå och lägga er en timme tidigare imorgon. Ja, just det. God natt. Svallerbytta bingo går i alla gårdar, slickar alla skolor. När de kom till grinden fick oss med på kinden. Ha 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 ha. Katitzi, varifrån kommer du egentligen? Jag vet inte. Hur menar du? Hur är min mamma och pappa? Jag vet inte. Jag vet bara att cirkusfolket inte vill ha mig längre. Cirkusfolket? Men det är för ett folk då? Det är vanligt folk. Fast som ett stort cirkus. Har du varit på cirkus någon gång? Nej, jag vet inte vad det är. Det är ett stort tält med massor av folk och djur. Lejon och tigrar och elefant. Sett en elefant någon gång? Men inte har väl elefanter i Sverige? Jo, stora gråa elefanter som lyfter människor högt, högt upp i luften. De kan göra illa de där människorna. Nej då, de gör inte illa någon människa. De hade fått lära sig att vara vänner med människor. De hade fått lära sig att lyfta med mig försiktigt, försiktigt, högt upp i luften. Det fanns andra djur där också. Zebror, giraffer, sjölejon och hästar. Sjölejon bollade med bollar på nosen. Och tigrarna hoppade genom brinnande ringar. Men tänk om de hade hoppat på folk. De är farliga. Nej, men du förstår. Den där tigrarna var i bur. Det fanns en farbror där inne som slog med en piska så att de lydde om oss. Slog han dem med en piska? Nej, han slog dem aldrig. Han bara vispade till lite i luften så att de lydde honom. Och det finns en prinsessa där också som gick på lina. Fanns det en prinsessa också? Ja, hon gick på lina. Alltså någon prinsessa. Det är zigenare. Zigenare. Vad är det för något då? Zigenare. Jag ska tala om för vad fröken Larsson sa förut då till fröken Kvist. Hon sa att det skulle bli skönt att bli av med Katitzi. Det var precis vad hon sa det. Och sen sa hon att zigen var opolitliga. De är tjuvar. Det sa fröken Larsson. Men Katitzi är ingen tjuv. Fröken Larsson sa i alla fall att zigenarna var tjuvar. Så därför tyckte hon att det skulle bli skönt att bli av med Katitzi. Katitzi. Din pappa, han bor många mil härifrån. Och han har flera barn, det är dina syskon. Har jag syskon? Mm-hmm. Hur många syskon har jag? Ja, du har en syster som heter Rosa. Hon är 13-14 år.
Och hon har småsyskon som hon passar. Jag vet också att de längtar väldigt mycket efter dig. Ha syskon som längtar efter mig. Ja. Som kommer ihåg mig. Ja, visst har du det. Rosa, hon är 6 år äldre än du.